konkret fråga när det gäller kostnaderna. Därför att det är en viktig kvalitetskostnad, och den som en av dem naturligtvis som jag ser då, som skulle vara hotad, det är ju lönekostnader för assistenterna som inte ger assistans. Alltså assistenternas lön under handledning, under utbildning, under arbetsplatsträffar, medarbetarsamtal, dubbelgång med nyanställda, alla de lönekostnader som i sig inte genererar assistansersättning, men som liksom måste smetas ut ovanpå den här lönen som den arbetande assistenten får, eftersom de här timmarna inte i sig då genererar några inkomster. Och om vi tittar på i praktisk verklighet då, så handlar det om åtminstone ett par timmar i veckan för en heltidsanställd. Det är inte en orimlig utgångspunkt. Och det innebär ju 5% extra lönekostnader per timme. Här finns det ju jättestora variationer utifrån varje användares behov naturligtvis. Och jag läser och läser den här utredningen, men jag hittar inte den här kostnaden någonstans. Om jag tittar på lönedelen, där den faktiskt egentligen då borde höra hemma. För det är ju där som Försäkringskassan vill ha redovisat om man har för högt belopp. Och den ingick också i den här ursprungliga 87-13-modellen då, att det var där de lönekostnaderna skulle läggas. Och då tittar jag när ni har räknat ut då det här, en reviderad schablon utifrån 2013 års schablon. Där man utgår ifrån en grundlön som ju stämmer då med den lön som assistenterna har, som jag räknat fram i analysen. OB läggs på, övriga arbetskostnader läggs på, och man räknar baklänges så motsvarar det helt och hållet då semesterkostnad och sociala avgifter. Exakt. Så att där finns inte den här extra lönekostnaden med. Och så funderar jag, okej, har de hamnat på övriga kostnader då? Lön under utbildning? Kanske ligger de under utbildningskostnader. Men de definieras i analysen. Med utbildningskostnader menas enligt Försäkringskassans rekommendationer kostnader för kurser, lärare och föreläsare samt lokaler för utbildning och fortbildning av assistenter och brukare. Så de är liksom inte med där heller. Och då undrar jag, är de med? Och i så fall var? Ja, vad säger ni, Agneta och Bessan? Alltså, när vi har gjort den här alternativkalkylen, så har vi ställt upp den på samma sätt som den nuvarande schablonen. Och då är återigen min fråga, jag vet inte om du har någon kommentar till det här, Bessan? För är det här liksom en kostnad som man uttryckligen tar med idag? Ja, alltså har man schablon så är den ju naturligtvis, det är klart att det är en kostnad som man har. Ja, men alltså den ingår i den nu. Vi har ju bara gjort en kalkyl som är uppställd precis på samma sätt som den nuvarande kalkylen. Men alltså man måste, det räcker inte med att ta lönestatistiken där så att säga, utan man måste också ställa den i relation till antalet assistanstimmar. För att få koll på vad en assistanstimme då egentligen kostar. För man betalar ut fler lönetimmar än det finns assistanstimmar. Jo, men min fråga är egentligen hur det här vägs in i den nuvarande schablonen. Ja, det är ju jag fel person att fråga, för det är ju inte, jag vet inte hur den nuvarande schablonen vägs fram. Men däremot så vet jag att Försäkringskassan vill ju ha det här redovisat under lönekostnaden om man har för högt belopp. Mm. Så att det är helt uppenbart att Försäkringskassan räknar in det här. Mm. Och det är motsvarande, om jag räknar då så borde det motsvara kanske 6-7 kronor per assistanstimme ungefär. Före avgifter, kanske en 10 egentligen då, om man räknar in sociala avgifter och så. Så att det här bekymrar mig. Det finns luckor liksom i det här som känns som att det här, man måste räkna igen. Jag känner mig otrygg med beräkningarna. Men det som finns i det förhöjda, för det här är ju ett kriterium för att få förhöjt belopp. Nej, de här kostnaderna har alla. Men ni har ju sannolikt fått med det här när ni har gått in och tittat på de som har haft förhöjt belopp och så. När ni har kommit åt siffror hos Försäkringskassan så har ni fått med de här uppgifterna. Men, ja, jag tror inte att vi har gjort kalkylen på något annat sätt än som den nuvarande ser ut. Alltså, nej, jag kan inte svara mer än så. Nej, men det är fel ifall vi går in och tittar på lönestatistiken. Det blir missvisande. Det blir absolut. Precis. Ja. Ja, då har vi något att byta i. Ja, alltså, ja, det där behöver vi nog reda ut. Ja.